Dags för allsvensk fotbollspremiär i Borås. En riktig pangmatch då mellan Elfsborg och AIK. Hela 15 861 åskådare och flera tusen tillresta från Stockholm och Solna. Soligt i Borås, men lite kylslaget, men det blev en het tillställning. Här ser vi då redan i den 17:e minuten Marcus Rodén, den pilsnabbe, sprang rätt i luckan där. Men Ivan Turina, precis rätt ute för att kunna avstyra den framspelningen från Ishizaki. AIK hade nyförvärvet för Djurgården Igbo Amanike på topp tillsammans med Henok Goitom. Och här är ju ett jätteläge för Igbo Amanike som laddar. Har ju i stort sett öppet mål, men ribban i vägen. Och det är kalabalik i Elfsborgs försvaret. Detta är den 19:e matchminuten. I underkanten av ribban närmare så går ju inte att komma utan att få sätta ett ledningsmål. Intensiva minuter här nu. Nästa Elfsborgs möjlighet då i den 22:a minuten. Det blir en het situation framför Torida. Elfsborg spelar runt på kanterna så ett inlägg och så Torida är i problem. Och det är både Keen och Rodén där som försöker. Torida vill ha frispark men så blev det icke. Kanske lite spelmässigt fördel Elfsborg i den första halvleken. Men vi hade 0-0 med oss i den andra och det blev en riktig intensiv tillställning. Det börjar här i 53:e minuten. Goitom, vi ser att Igbo Amanike ramlar omkull där utanför straffområdet. Men Goitom skär in, sätter vänstern mot stolpen och på returen utan att veta om det som det ser ut. Nabil Bahoui kan ge AIK ledningen. 53:e minuten, Goitom först prickar stolpen och så Bahoui och 1-0 till bortalaget. Det brukar heta att ett lag är väldigt sårbara när man precis har gjort mål och det skulle AIK verkligen få känna på här. Det dröjde bara 1 minut och 17 sekunder innan Elfsborg skulle kvittera. Och det är James Keen. Vi ser Moro står lite felvänd. Blir av med bollen till Anders Svensson som passar Keen som laddar högen. Vilket skott! 54:e minuten. 1 minut 17 sekunder efter AIKs ledningsmål så är det kvitterat. James Keen får ju till ett härligt skott med rätt knorr också. Och den andra halvleken skulle bli en sprakande tillställning. Inte bara av bengaler där i klacken utan också på själva planen. Här är ett AIK-anfall då, 61:a minuten. Helge Danielsson fram till Goitom som inte tvekar. Och där sätter Goitom 2-1. Genom Goitom så att AIK kan återta ledningen. Inlägg Danielsson och Goitom direkt på volley. AIK som aldrig har vunnit på Borås arena. Nu är ledningen inför den sista halvtimmen. Men det blir mycket Elfsborg här. Och här ska det bli kvitterat. 75:e minuten, James Keen. Framspelad av Lasse Nilsson. James Keen, tvåmålsskytt i premiären. Det talades inte så mycket om James Keen inför matchen. Så var han Elfsborgs bägge mål. Fortfarande i detta läge då den omskrivne Mohamed Bangoura, den förra AIK-aren nu som spelar i Elfsborg, ännu inte inne på planen. Han kom in med dryga 10 minuter kvar. Här ser vi Bangoura i mitten. Och sen är det då ytterligare en Elfsborgs chans. Ishizaki där i den 84:e minuten. Mycket Elfsborg mot slutet av matchen. Härlig räddning, Torina. Och så en Elfsborgs hörna i 88:e minuten. Och Bangoura ska få en möjlighet. Där tar han ner bollen, försöker en cykelspark. Men lätt fångat Ivan Torina. En härlig allsvensk premiär mellan två
tippade topplag som inte gjorde någon besviken. 2-2 mellan Elfsborg och AIK i matchen på Borås Arena.